Hej Magnus. Hej. Magnus Kjeller. Stämmer. Tränare fys och barmark. Stämmer. För Bollnäs bandys fantastiska elitserielag. Stämmer det? Det stämmer alldeles utmärkt. Rest. Syftet med det här är ju att du beskriver hur man förbereder en bandyspelare inför den issäsong som börjar. Och bara dra en parallell kan jag säga att när jag började i slutet på 50-talet så tränade jag med Snoddas och Lillen och de här. Och då sprang vi 2,5 kilometer slingan en gång uppe på Bollberget. Och vet du vad vi gjorde när vi skulle köra hårt? Nej. Sprang vi 2 varv. Ja, det är bra. Jag vet att jag ser annorlunda ut idag. Men hur ser det ut i Bollnäs? Banden ser ju väldigt annorlunda ut idag. Det har de gjort de senaste 10 åren. Banden följer de här trenderna, till exempel om man jämför med fotbollen, att spelet går ju snabbare. Man åker kanske en lite kortare sträcka idag än man gjorde för 10 år sedan, men man åker mer intensivt, mycket, mycket högre intensitet i matchen. Och det återspeglar också fotbollen ute i Europa. Mycket snabba accelerationer och väldigt mycket belastning på spelarna, och så är det ju här också. När det gäller träning så kör vi väldigt hårt. Det är mycket konditionsträning under den här perioden, första perioden. Där man liksom fokus på hjärta och syresätt och så vidare. Och sen så kommer man in mycket på de andra delarna när man har skridskofys när man kommer in i augusti månad. Ja. Hörru du, vi brukar ju starta augusti, men du startar tidigare med de här. När startar du då? Ja, nu fick vi, vissa lag får ju börja försäsongen tidigt. Vi startar ju ganska sent nu i och med att vi gick till final. Så. Nej, men vi har jobbat ett bra tag sedan i april, och grabbarna gillar ju att träna, så att jag tycker att det är en rolig grej, ett roligt inslag, och därför så har vi också varierat träningen ganska mycket då med allmän styrka och rörlighet, och vi jobbar mycket med ben, och vi har mycket power i benen för att kunna åka snabbt, man ska kunna explodera och kunna åka i snabba hastigheter och så vidare, och det också kräver ju att man kan återhämta sig ganska snabbt också. Mm. Men hur ser det ut om man säger april då? Det är fantastiskt egentligen. SM-final i mars, 20 omkring. Och så börjar man träna i april igen för att förbereda sig för nästa SM-final. Hur ser det ut från början i april där och fram emot då, augusti? Ja, i början nu så är det ju väldigt... Grabbarna tycker om att träna, och det är, vi har ju haft en bra träningsflit i det här. De tycker att det är kul. Det är svårare för dem att hålla sig lugn. Så att, man kan säga att vi har ju ungefär 6 timmar träning tillsammans i veckan. Plus de övriga träningarna som de har själv. Och i dagsläget bygger det mycket på individens egen utveckling helt enkelt. Mm. De här hårda passen vi kör, det är ju pass som alla behöver göra. Men de individuella passen, det där krävs ytterligare timmar. Så att jag tippar på att de är uppe ungefär mellan 10 och 12 timmar i veckan nu i träningen. Oj då. Sen har vi testat många av spelarna. Vi åker till Falun och testar då via 2 max, alltså syreupptagningen. Vi testar i IDEX, han heter, där man testar muskler och fett. Man ligger i en låg frekvenserad. De har en speciell anläggning i Falun som vi använder. Ja, de har det. Precis. Samma som skidåkarna de är där. Ja, Charlotte Kalla är där och testar, så alla skidåkare är där och kör också. Är det din nivå med henne då? Ja, det tycker jag utifrån där de ska göra på plan. Det är skillnad med en skidåkare och en bandyspelare. Ja. Men, jag tänkte att jag får kondition. Ja, kondition har de. Det kan de är som Kalla är kondition alltså. Ja, ligger lite under henne, för hon, ska ju, hon är ju inte på samma sätt beroende av så mycket power i benen som en skridskåkare behöver ha. Men något åt det hållet kan man väl säga. Och sen vad jag förstår är det väldigt mycket individuellt nu. Du vet, förr körde vi ju, alla körde lika. Ja, det är olika trender där också. Många lag idag tränar ju väldigt mycket tillsammans. Ja. Vi har ju valt att köra de här timmarna tillsammans 4 gånger i veckan, men däremot så mycket individträning då. Jag tror mycket på det med individens utveckling, därför att det är så specifikt idag, för framförallt när man är många yngre också, så att vi bygger på det helt enkelt. Ja. Sen är det många som går på 9 också som har 3 träningspass i veckan, eller 3 förmiddagar i veckan. Okej. Så att det är det någon som inte är tillräckligt smidig, då går ju smidighetsträning in där, och är det någon som inte har tillräckligt kraft i låren, då får den jobba med låren mer än andra. Ja, är det så det är upplagt? Det är så. Vi mäter ju, alltså man kan ju mäta objektivt om man går in och mäter hur snabb de är, hur rappt de är, hur mycket muskler och fett de har, hur mycket kondition man har och hur pass rörlig man är. Och det är ju
det är sådana mätningar vi gör. Vi tar ju vikt på alla och vet, jag vet ju vikt och skonummer på alla och sånt där. Så att det är lite häftigt. Ja, för fan, det har man. Men samtidigt tycker jag det är kul också, för att man behöver ju ha en form av motivationsfaktor. De här grabbarna vill ju att man har koll. Ja. Och det är det som bygger också på framtiden, att man verkligen har koll och man har koll tillsammans. Ja, sen själva den här delen som handlar om inre motivationen, den måste man skaffa själv liksom, och det, det har det. Så tester på var och en, det går tillbaka till killarna, testvärdena, man ser vad man är sämre på, sämre utrustad rent fysiskt, och så läggs träningen upp efter det. Ja, kan man säga, så exakt så är det. Ja. Och när man kommer närmare is, går du in i någon aktivare period när du kommer närmare isträningen, eller kör du ungefär det här fram till vi går på isen? Och då släpper du, eller? Ja, man kör ju framförallt en barmarksträning nu och fram till början på augusti. Och det då kliver vi på is, och sen så efter ispassen kör vi också fys. Okay. Det innebär att vi kan köra lite extra konditionsträning eller rörlighetsträning eller allmän styrka kopplat till explosivitet, ben och så vidare. Så att benträning, all den träningen kör man ju utifrån en belastningsdel. Man belastar ganska mycket vissa perioder, så går man ner i belastning och så ökar man belastning. Så att den här fysen, den fortsätter man ju under säsong, och framförallt fisk och fysen är viktig att bibehålla. Man har ju sett det med studier också, att det är lätt att man tappar kanske 10-15% om man inte har bra träningar. Ja, okej. Okay. Så man får inte släppa fysträningen under säsongen? Nej, definitivt inte. Och då är det ju snack med huvudtränare och så vidare, hur man ska lägga upp den delen för att orka fortsätta att åka på träningen. Det blir ganska massivt för killarna. Ja, det blir det. Ja. Både skridskoträningen, och så blir det en extra fys då på det för att bibehålla. Ja, man måste upp den här träningsmängden då för att vara liksom på den nivån. För att vi gör forskningsstudier, vi har gjort mycket studier, vi ligger ju i front till det här. Vi har gjort både position, tittar vi positioner, vad det innebär att jobba idag till exempel som halv eller back eller mittfält och sånt där. Så tittar vi både på acceleration, hur mycket man accelererar och vilka hastighetszoner man åker i, vilken sträcka, och sen så tittar man också på belastning. Det är precis som fotbollen gör när man tittar på de här stora klubbarna ute i Europa då, som exakt vet hur mycket man belastar, och då tittar man då på hur träningarna kan se ut, och man lägger upp programmen därefter. Så att när jag har spelare och har fått en belastningsdel och hur de uppträder på en match, då kan jag nästa år titta på den, och så kan vi kika på försäsongsträningen att ja, men här behöver du åka lite snabbare och så vidare. Då kan man ju lägga träningen därefter. Du måste orka åka mera i högre hastighetszoner, då måste man lägga träningen efter det. Så att det är så vi jobbar. Man blir jävligt kollad alltså. Ja, det är som spelare idag. Ja, precis. Förut kunde man ju smyga undan lite, det går inte nu. Nej, men så är det lite grann, och då det kräver att man har ordning på grejerna. Ja. Det känns kul faktiskt, för att det är få som vet om att vi har jobbat mycket med studier. Vi jobbar med laktattest, vi har den mest avancerade utrustningen som testar mjölksyran. Så i princip kan vi säga så här, att vi har ju då gjort tester så att vi kan testa mjölksyran eller laktatet på det sättet att vi vet vilka nivåer varje spelare ska ligga på. Och då kan vi mata in det. Man ska ligga så nära sin mjölksyratröskel som möjligt på träningen, men inte gå över den. Man kan säga så här, på träningen, om man är ute efter kondition, då ligger man ju liksom i den här delen som handlar om att man har tillgång till syre hela tiden. Ja. Man kallar det för aerobkapacitet. Ja, just det. Och då får man ju ungefär som man är ute och promenerar. Och så går man i en takt, man känner att man har bra flow, man flåsar och så vidare. Ja. Men går man upp för en backe och man går tränad och går på ett snabbare, då får man ju syra. Då är man ju uppe i en annan form av kvalitet, man kanske anaerob, och det är där så brandar man lite grann. Men försäsongen är ju mycket kondition. Jag har varit i den där njutningen någon gång och fått för mycket mjölksyra. Ja. Det är inte kul. Nej, då orkar man inget. Nej, men det är skönt efteråt. Ja. Men du, ni har det här med forskning och GPS, säger. Är det där man ser med den här lilla dosan som de har på ryggen, några spelare? Ja, det stämmer. Den innehåller ju dels en GPS-koppling med flera satelliter. Ja. Sen dels är det en accelerometer som mäter alltså antal accelerationer du gör och inbromsningar, och även när du hoppar upp och så vidare. Och sen mäter den förhållande viss tid. Så fotbollen har ju en egen belastningsfaktor. Så när Leicester vann till exempel Premier League, då var jag där för några år sedan tillsammans med engelska landslag i fotboll. Och många av de här landslagen plus Premier League-lagen som Chelsea och Liverpool och sånt där, som använder det här för att man vill titta på specifikt hur mycket man belastar spelarna, och så styr man träningen efter det. Ja, just det. Så att man inte, för dag kostar för mycket att ha spelarna borta från träning. Så
min roll är ju se till att de är vältränade och att de mår bra och som är tillgängliga för spel. Så tar vi inte den här delen, då kan man gå antingen för lågt på träning eller också så vissa kör man för hårt. Hör du, killarna, tycker de att det här är bra? Alltså, ser de det som ett hjälpmedel eller är det något som stör dem? All träning gäller för säsong handlar ju liksom om att de är ju väldigt nyfikna. De har ju fått en skolning och pedagogisk skolning också. De tycker det är kul att se hur mycket de har åkt och hur hastighet. Och sen går det att styra och diskutera med dem att så här ser det ut för dig. Hur tänker du då? Ska vi kunna ändra lite grann på de här delarna? Byta lite mer exempelvis eller göra om försäsongsträning lite annorlunda. Så att de är van med det. Men sen är det klart att när man jobbar som fystränare så det bästa det är ju att de inte är småförbannade på en. För att då vet man att man har gjort bra jobb. Det får ju inte vara något att man tycker att alla tycker att fan det var ju mysig träning så här, utan vi går hårt in och var bestämda från början också. Så det är en gemensam policy vi har att vi kör hårt. Så ni är klart överens om det här? Att ja, vi kör tufft, vi testar, vi är beredda att ta emot synpunkter på att lägga om träningarna. Man accepterar det. Ja, man kör. Ja. Men du, inte är många bandelag som kör så här avancerat som du gör här i Bollnäs? Jag tror många bandelag idag har ju väldigt bra pejling. Framförallt topplagen tror jag idag har ju väldigt bra fystränare, huvudtränare och sånt där som förstår med bitarna. Ja. Så är det ju. Men vi har ju tillgång till de här GPS-grejerna och framförallt den forskningen som vi har gjort. Så vi har väl lite försprång kan man säga med den biten. Ja. Annars så finns det väldigt många bra tränare och fystränare och väldigt bra kunskap. Ja. Men jag tror att ju längre upp man kommer ju tuffare är det för att hålla sig på toppen. Men tittar man kanske på andra serier, många heter Allsvenskan eller kanske lagen är i botten på elitserien, och då tror jag faktiskt att det finns en bristande kunskap lite grann i det här. Men jag tänker mig som att det är bra tränare är ingen tvekan om, tror jag. Men det här svart på vitt, alltså kvittorna, utifrån de förutsättningarna jag har, det måste ju vara ändå ett tillägg för oss som har forskningen på det och är så långt framme. Ja, det tycker jag. Det återspeglar lite grann av våran säsong också, att vi lyckas formtoppa oss ganska rejält i slutspelet. Det var riktigt bra tycker jag. Så att, sen bygger det mycket på en balans och mycket snack och mycket diskussioner om det här med hur man gör, så att man har en bra samtalsklimat, ett samspel mellan spelare och ledare och även liksom att de förstår i vilket syfte man ska träna det här och varför man gör det. Så att träningskunskapen och säga har ju fastnat hos många där de vet själva att det här behöver jag göra för att jag ska ta ett steg i min karriär som bandyspelare. Hörde du, kommer det några forskningsrapporter delgivna på det här? Eller? Det kommer en, just de laktattesterna inlämnade nu, och sen kommer ju i en av tidskrifterna som finns i Skandinavien med Sports Medicine, Sports Science tidskrift. Och den beskriver... Då blir det Bollnäs bandy. Gör så här. Ja, men precis lite grann så. Vi vill ju ta reda på, alltså syftet är ju att ta reda på vilken belastning det gäller mjölksyra på en bandyspelare, vad den har under en match på olika positioner. Ja. För att se lite grann hur man skulle kunna tackla en matchsituation och försäsongsträning och så vidare. Mm. Men även kanske bytesfrekvensen där också, se liksom att blir man så hårt, driver man så hårt i vissa delar i bandet och inne för länge, va? Då drar man ju på sig för mycket syra som kan vara svårt att återhämta. Ja, just det. Det tror jag är väldigt viktigt. Byten är viktiga alltså? Det är jätteviktigt. Men har man fyra positioner så under en säsong måste man ju tänka till och byta mer frekvent. Ja, du vet, vissa personer lärde man sig för, de vill ju aldrig byta. Nej, men då... Men nu har man lär man sig det. Och då förstår man också genom forskningen att man måste byta för att vara fräsch. Ja, det finns ju då andra pedagogiska hjälpmedel, men jag tror att det är viktigt att diskutera om det, hur vilka som ska spela och hur man ska lägga upp match. Och det har ju med matchanalysen att göra. Alltså matchplanen man gör och hur man tänker liksom. Alltså man använder spelare på rätt sätt liksom. Sen måste det ju vara så då, man säger att backlinjen är ju utsatt för vissa saker. Mittfältarna är ju överallt på något sätt och åker ju mycket. Och forwards där framme, det är någonting snabbt och tekniskt och sånt där. Sånt här har du med då i träningsdelarna, i lagdelar? Ja, precis. Vissa forwards som man tänker, som man gör olika tester, man tar till exempel explosivitet och så ser man då att man behöver utveckla den delen för att kunna bli ändå snabbare. För idag bygger du mycket spelet idag.
bygger ju mycket på att man utmanar motståndaren mot en. Ja, ja. I fotbollen specifikt är det ju så att Sverige har fått mycket kritik när det gäller det att man har varit för dålig en mot en situation. Mm. Och i bandy är det ju så, det är ju avgörande. Va? Så mm. i det här fallet så är det bra om man har, bygger på lite en explosivitet. Men sen handlar det om, banden handlar om så mycket annat också, med spelförståelse och ja. Andra delar naturligtvis. Ja. Men det är en viktig faktor. Vi har ju alltid sagt att banden är ett erfarenhetsspel. Ja. Att det är att vara med ett antal år, placeringar, var bryter man in, var är man med, vad håller man sig undan för att täcka upp eller vad det nu handlar om. Och det är erfarenheten oerhört viktig. Ja, men det är det ju. Ja. Definitivt. Men hur ska det då gå för våra pojkar nu som kommer? De har inte så lång erfarenhet, de är det. Du tänkte med yngre grabbar? Ja. Jag tror många av dem har alltså väldigt bra speluppfattning. Man ser också ungdomslagen, det de behöver göra nu så det är att liksom våga kliva in och träna lite hårdare men ligga liksom på gränsen, det har vi pratat mycket om, men sen också mentalt våga in och ta för sig. Mm. Om man skapar miljö där det är tillåtande att göra misstag, om man säger så, det tror jag är viktigt, att det finns en tillåtande miljö. För man är inte med och tränar hos oss bara för att man ska vara med, utan då har man ju så pass bra kapacitet så att man, eller får man vara med under en period för att se liksom hur funkar det. Ja. Så får man ta ett resonemang igen. Men det är ju spännande med en ungdomssatsning som görs idag, jättespännande, och det behöver ju föreningen verkligen. Ja, absolut. Och då tänker jag på, hur ser du på de här nu? Det är ju en 5-6 som är på väg in, kommer från Snoddas laget eller så, och är de färdiga liksom att gå in i laget? Det är ju väldigt svårt att säga det där, utan jag tror att man kan gå in och byta, det har jag sagt många år. Man kan väl avlasta och lära sig att komma in lite grann och få vara med i några minuter där och minuter där. Men jag tror inte på att man ska sitta med och åka runt halva Sverige och inte få spela en enda match på säsong. Utan jag tror att man måste in och sen som tränare så handlar det om mogenheten att våga. Ja. Att våga släppa in de här grabbarna och att de får vara med i vissa matcher och spela de här delarna. Och så kanske mer på hemmaplan också, så att man visar publiken och fasiken, nu händer någonting i en förening. Men det där är ju hårfint. Ja, det är hårfint. Att man är ju med där för att man har en viss kvalitet. Ja. Så att man är inte med bara för att man ska vara med. Och det, jag tycker att vi med de här spelarna idag kan få med några stycken. Ungefär. Så ja, får lite speltid i vinter, jag hoppas på det. Ja, och jag tycker det ser så ut på träningar och så. Nu har jag tagit del av några som att de här kommer alltså. Ja. De tar för sig rejält. Ja, verkligen. Och sen måste man ju vara inne som tränare också in och utmana dem, att de verkligen vågar utmana dem, etablerade i intervalllöpning, i långa intervaller, i korta intervaller, och vågar bli trött, riktigt trött liksom. För det blir man ju, man blir fruktansvärt trött. Och så innebandy och sen, det är inte så roligt för dem att springa in i bröstet på Anders Spinnars och Andreas West, det ser jag ju. Ja, precis. Nej, men där åker de ner i kanvasen. Ja, precis. Och det är bra för att de är ju, både Anders och Andreas är ju sådana spelare så att de gör ju ingen skillnad egentligen. De är inte där för att liksom och cirkelsvantar, utan då går man ju in schysst. Ja. Och det är viktigt att tänka på också att när man är där och yngre att man vågar, men att man tänker till att man släpper bollen snabbare eller man gör grejerna ändå snabbare, för att man, annars så åker man ju på en propp liksom. Så är det bara. Ja, jag förstår. Hörru du, jag tänkte på det här med forskningsdelarna. Kan vi tjäna pengar på det i bollbandy? Kan vi sälja några idéer? Ja, jag tror att en viss del kan man ju sälja. Jag tror att i samband med nya hallen, vi bygger en ny hall här, så tror jag att vi har mycket grejer som vi skulle kunna få hit andra lag att tjäna på lite grann och kunna tjäna pengar. Och jag tror inte bara gäller banden, utan det gäller andra idrotter också. Ja. Som vi samarbetar när vi sitter med i, eller jag sitter med de här nationella och internationella nätverken, och då träffar vi NHL i hockey som jobbar med de här grejerna. Ja. Vi sitter med tillsammans med, som jag sa, Premier League-lagarna, vi jobbar med Svenska fotbollsförbundet som har gjort lite studier åt och så vidare. Så vi har ju, vad ska jag säga, väldigt bra grejer på gång som vi kan ta med oss in i hallen. Ja. Ja, hallen är ju naturligtvis oerhört viktig. Mm. Och då tänker jag på träningar, isträningar och sånt för ungdomarna. Ja. Mm. Som blir lite brandskattat ibland här. Det snöar och det regnar och ibland går det inte att spela för att det är minus 27 grader eller träna. Mm. Ja, då måste hallen vara perfekt ju.
Ja, jag tror det. Både för liksom att ta hit andra lag och för, även för ungdomar. Våra egna domar framförallt, ungdomar och ungdomslag och även A-lag. Vi får ju mer kvalitativ tid. Ja. Barcelona idag eller Real Madrid, de tränar ju på gräs. Ja. Och gör det kontinuerligt, för vi kör ju barmarkssäsongen väldigt länge. Va? Som, vi gör ju saker och ting som är ganska långt ifrån skridskåkning egentligen. Ja. Precis, så att det ska bli jätteskönt och otroligt bra och utvecklande att få en ny hall. Ja. Det ska kännas riktigt bra. Ja, så känner vi alla faktiskt. Du, då är det ju en sista fråga här. Nu när du lämnar över laget till Jesper Söderbäck, när han ska matcha de här på i, hur bra kommer de att vara då? I augusti kommer man att vara riktigt bra förberedda, det är jag övertygad om. Och alla har ju sina personliga mål som vi följer upp då. Det kan ju vara allt ifrån öka konditionen till att jobba med styrka och med vita som vi pratar om. Så mitt jobb är ju liksom att rollen är ju som fystränare, det är ju se till att de är bra förberedda. Så när vi går in på is så är ingen som kliver av efter 30 minuter som har pingislunga, utan man är med och så kör man. Ja. Det är det. Och sen att man är förberedd och att man har gjort sina alla övningar, styrkeövningar. För att problemet när vi går på is är att vi flyttar över träningen från mycket löpning, styrka till att åka skridskor. Ja. Då kommer vi på en belastningsfaktor kring ljumskar och så vidare. Ja, och det där, då har vi ett otroligt bra rehab-team hos oss som är otroligt duktiga. Så att då kopplar vi in dem lite mer. Och sen har vi samtal med spelarna och med ledarna kring hur mycket vi ska belasta och vi ska träna lite mindre och så vidare. Så vi går hela tiden på en balans där. Mm. Nu kan Jesper och spelarna vara säkra på att de är bra tränade. Ja, det är det du säger nu. Självklart. Ja. Bra, Magnus. Tack, Bengt. Lycka till. Tack.